Flygvapnets krigsskola. Ordergivning för officerskursens årliga utlandsflygning. Det här är förarna i röd division. Förbandet består av 24 flygande tunnor. En del av lärarna och kadetterna samt markpersonalen flyger med transportplanet Hercules. Där får också stationsutrustningen plats. Uppsala Tower, Tango Red Leader, request to take off with 8 aircraft. Over. ...1968 års resmål är Italien. Flygningen börjar i Uppsala. Det blir mellanlandningar i Ljungbyhed och det holländska Twente. I Dijon, Frankrike, blir det övernattning. Nästa dag är man framme i Neapel efter att ha mellanlandat i Pisa. Flygplatsen heter Capodicino och här fick man bekanta sig med sina italienska värdar. Den lilla bergstaden Scala når man på slingrande vägar med oväntade trafikhinder. Här i trakten störtade 1947 ett transportplan med personal ur det svenska flygvapnet. Till åminnelse av denna svåra olycka tillkom det svensk-italienska barnhemmet. Initiativet togs av flygvapnet och Röda korset. På stadens torg har man rest en minnessten över de förolyckade. Med stadens borgmästare i spetsen marscherar de svenska besökarna till stenen för att hedra sina kamraters minne. Resans nästa etapp har Rom som mål. Här vid Piazza Venezia ligger den okände soldatens grav. Det italienska gardet i sina grannuniformer håller vakt. Vid tillfällen som detta hör det till att de stupade från två världskrig hedras med kransnedläggning. Efter en kort och värdig militär ceremoni ger sig kadetterna ut på sightseeing. Colosseum och Forum Romanum låter dem känna historiens vingslag från tider då vikingarna ännu inte bildat Svitjod hemma i Bärby hage ut och flygplanen görs klara inför 300 milaresan hem. Slutorder inför nästa etappmål, Venedig.
Rotesvis start och därefter samling med nordlig kurs. Också hemvägen går över Dijon i Frankrike. Flera flygmuseer i Europa har bett att få införliva en av våra internationellt berömda 29-or med sina samlingar. På Dijons flygplats överlämnas till Musée de l'Air flygplan nummer 13 som gåva från svenska flygvapnet. Överste Olsson lämnar över och museichefen överste Rov Gauvin Bavi tar emot. På franskt vis beseglar vi det hela. À votre santé, monsieur. Sen styrde övriga förbandet hem efter en lyckad och lärorik utlandsresa för officerskurs 1968.